Jag heter Alina Olestad och jag är här för att representera Täby kommun. Täby Sommarlife 2013, Garda 5, Svartmossens hemligheter. Vi som arrangerar är jag, min kollega Kalle Wikström och Tobias Moe. Vi har alla liveat väldigt länge och vi jobbar som fritidsledare. Täby Sommarlive är ett nybörjarlive som har funnits sedan 94. Vi fyller 20 år. Garda är en klassisk kampanj som är inspirerad av kända verk för att kunna göra en inkörsport för våra nybörjare för att de ska kunna hitta en säker väg in i live-Sverige. Vår vision är att vi ska vara en språngbräda och att vi ska vara det bästa nybörjarlivet i Sverige och kanske Norden. Vi tror att vi är bland de bästa, faktiskt. Nu till Svartmossens hemligheter. Svartmossens hemligheter är ett live där vi har tagit det bästa från vår kampanj Garda. Och även alla andra tidigare live. Allt det bra som vi känner att vi har gjort under de här 20 åren. Alla bra detaljer har vi nu slängt ihop i en värld. Och min tid går mycket fortare än vad jag trodde. Så jag måste avsluta och säga att vi har en förberedelsevecka. Vi erbjuder jättemycket praktiskt. Jag har visitkort. Prata med mig efteråt. Och rekommenderar till alla nybörjare som ni träffar. Tack för mig.